Hej och välkomna allihopa till en liten Halloj, halloj. pratstund med mig, Diddy och pappa. Nej, Tony. Ehm, Det kanske ska poängteras för den som eventuellt inte har förstått det att vi faktiskt sitter typ 2 timmars bilväg emellan varandra. Du i Stockholm, Kista och jag i Örebro. precis. Lite Och det här är ju för att vi faktiskt inte har flyttat in på båten ännu utan vi är fortfarande i förberedelsefasen heter det. precis. Det är Svåra ord. inte karantän det är frågan om. Nej, precis. Och förhoppningsvis klarar vi oss undan det hela Ja, vägen. det hoppas jag. Så att fram tills dess att vi flyttar in så har vi dessa videos då som vi använder där vi pratar lite grann tillsammans, jag och pappa, och mest om våra tankar och hur vi förbereder oss inför den här resan då. Som vi sa i förra filmen så, och som ni ser på den här timern som är i mitten på sidan nu, så har den hoppat fram lite grann. Och det är ju för att nu räknar den ner tills vi faktiskt kastar loss och ger oss av med båten. Vi kommer fortfarande flytta in på båten den 1 maj. Sen sker själva avfärden så att säga den 24 maj har vi sagt. Och däremellan så har vi ju gott om tid att göra saker som vi behöver. Och det är väl ja, att bo in oss helt enkelt. Det tar ju ett tag att få ner allting som man behöver. Alla flyttkartonger och det ska bunkras upp med mat och jag vet inte allt vad vi gör som ska göras. Ja, det är ju dels sådant och sen är det har ju ändå hänt lite grejer på båten som vi behöver lära oss hur det fungerar i alla avseenden. Jag tänker på, vi har ju satellitkommunikationen till exempel, vi har ju en ny autopilot och lite sånt där. Plus att vi behöver få en genomgång av vissa andra saker som är bra att ha. Nu är det ju ingenting just nu i alla fall som pekar på att vi faktiskt kommer iväg på den ursprungliga resan, alltså det vill säga ner till Medelhavet. Men det kan ju möjligen ändras. Förhoppningsvis. Förhoppningsvis gör den ju det, ja precis. Men däremot så oavsett så kan det ju vara bra att faktiskt lära sig enklare underhåll och reparationer till exempel på olika saker. Som är jävligt dumt om det händer och man står där som en fågelholk och inte vet alls hur att hantera det. Så det blir lite så här praktiska genomgångar med förhoppningsvis hjälp av folk från varvet då. Så det är också sånt som behöver göras. Mm. Mm. Noterade, nu kommer jag inte ihåg, var det i förra filmen vi noterade ett fallskärmsankare? Det ligger i alla fall bild på det någonstans på vår hemsida. Var på, var det på säkerhetskursen vi var på i februari där vi stötte på en person som berättade hur de hade slitit med ett liknande fallskärmsankare och att det inte var helt enkelt. Mm. Och det är väl en typisk sån grej vi måste öva på. Jag kommer inte ihåg vad de sa när de använde det. Det tog dem ett par timmar åtminstone att få upp hela paketet och det ska surras fast på rätt sätt och inte liksom bli ett stort härke i sittbrunn. Och det är ju, och för den som inte vet, ett fallskärmsankare, det är ju alltså, jag vet faktiskt inte ens vad den gjort av. Det är väl något band egentligen som man har fått till som en stor ja, samlare egentligen av vatten, som ett ankare egentligen. Diametern 4 meter någonting där i krokarna. Ja, det skulle jag nog kunna tänka mig. Och det ska ju då ligga så att säga och flyta en bit ner under vattenytan. Det ska alltså inte ankra på botten. Utan man ska släpa det efter sig. Eller om vi blir släpade av det, vilket det nu är. Det törs jag inte säga. Ja, men den ska ju hindra oss att alltså gå för fort. Och den ska styra upp så att vi vänder då, i det här fallet rumpan till mot vind och sådant. Och så håller den oss på en rimlig fart. Precis, och den sitter ju på ett rep på närmare 100 meter om inte mer. Och det här är ju alltså någonting som man ska klara av att packa upp och få fast och få till i förmodligen ganska dåligt väder, för det är ju då den behövs. Det är höga vågor, starka vindar och allmänt jobbigt. Så att det är definitivt en sak som vi kommer att försöka öva på i lugnare vatten.
så att vi vet hur det hanteras. Mm. Det är omvittnat väldigt besvärligt att sätta ett fallskärmsankare. Det har jag förstått. Så att, Men vi har ett i alla fall. Det är ju väl så i alla fall. Ja, precis. Så att, ja. Sen är det väl allmänt testa av allting, se att de reparationerna som faktiskt har gjorts, att de är liksom okej, att inte några skruvar som inte sitter i ordentligt och sådär, jag vet inte. Ja, men mycket så. Och som sagt, och kanske testa oss själva också lite grann. Vi kanske ska tillåta oss att ge oss ut när det inte är soligt och platt vatten och sånt här. Och stresstesta inte bara båten utan oss också lite mer möjligen och se vad vi tål dessutom. Det var tilläggning ska jag göra. Jag har faktiskt inte lagt till med båten själv höll jag på att säga, men bakom ratten i alla fall. Så mycket, så det är någonting som jag måste göra. Absolut. Ja, givet. Det är helt klart så. Och i synnerhet om det ligger på med vind och vågor från lite olika håll. Så att... Det ligger alltid vind från bryggan. Det är garanterat. Så är det. Men så det finns ju en del att göra och också möjligen införskaffa det sista materialet som behövs i smått och stort. Det börjar väl närma sig att vara små saker i huvudsak, men det är en del ändå. Och beroende på om beslutet blir att vi kan gå ner till Medelhavet eller inte, så är det väl vissa saker som vi kan hoppa. Det är bättre att köpa dem i så fall nästa år om det är det som står till buds. Jag tänker på så här pilots och sjökort och lite sånt där. Vad är en pilot för den som inte vet? Ja, men en pilot är just det. Det finns några företag som man gör, alltså skriver böcker dels om allt möjligt som kan vara bra att veta för den som ska ut och segla. Det är liksom handhavande av båtar och det är praktiska saker. Men det som kanske man mest har nytta av med den, det är att den beskriver hamnar, alltså en jäkla massa hamnar i det område som just den boken då har som innehåll. Och det är allt ifrån kontaktuppgifter via telefon, via mail, via radio, det är inseglingsvägar, det är positioner, det är jättemycket. Det är en seglares bibel. Ja, verkligen så är det. Och de, jag ska inte säga att man inte klarar sig utan dem, men jag tror nog att de flesta som åker iväg så här, de har det, för att det är förbaskat mycket bra information att få tag i där igenom. De ger sig ut, de ska täcka in hela världen, inte en bok då, utan de har böcker som täcker in hela världen. Och de är typ så här tjocka varje av dem nästan. Så det är jättemycket information, och det är vattentabeller och det är strömtabeller, det är you name it. Så att mycket bra att ha. Vi får se hur långt vi behöver täcka med sådana böcker nu med tanke på hur läget ser ut. Vi kanske inte kommer längre än till Danmark. Nej, just nu kommer vi inte till Danmark heller. Så att alltså för att åka i Sverige har jag lite svårt att tänka mig att vi har behov av en sån pilot. Då kan man nog ta vanliga Hamnguiden eller någonting sånt, eller gå ut på nätet och titta lite sånt där. Men som sagt, vi får ju se vad som händer när vi väl kommer dit hän. Vad har vi nu? Det är 2 månader kvar ungefär till planerat att vi lägger ut. Så att vi får se. Ja, det är en stund kvar och det hinner hända mycket innan dess. Definitivt. Så att, för egen del så har jag dessutom 2 kurser som jag ska gå nästa helg. Alltså, vad blir det då? Ja, jag kommer inte ihåg datumen. 3, 4, 5, 6 någonting sånt där. Så ska jag ju uppdatera mitt radiokort eller radiolicens för det är så här vad fan heter det? SRC. SRC heter det, just det. Och inte bara VHF längre, utan de har ju snäppat upp det lite grann nu. Och sen påskhelgen så ska jag gå intensivutbildning Utsjöskepparen i Stockholm av alla platser. Och om det nu faktiskt blir av, det får vi se. Än så länge så ser det ut att bli av, men det kan ju hända saker som gör att det kan bedömas vara synnerligen olämpligt att ta sig till Stockholm, och då kanske man måste hörsamma det. Vi får se. Ja, du får verkligen se till att inte bli sjuk eller någonting innan vi ger oss av här. Nu är det jag har playing the safe game liksom.
Jag har många skäl till att försöka låta bli det. Så det är helt okej. Ja. Men, nej, men så det står väl en del till buds där. Vi får se hur det blir av det. Vi hoppas på det bästa, men där har ni i alla fall, det är det som är tankarna som är just nu, vad vi siktar på att göra mellan tiden från det att vi flyttar in till att vi faktiskt ger oss av. Så att ja. Det är väl inte så mycket mer att säga annat än att om man nu vill prenumerera på våra filmer på YouTube så behöver man ju inte bara trycka på prenumerera-knappen utan man skulle trycka på den här lilla klockan som sitter till höger om prenumerera-knappen också. För när vi lägger upp någonting där, då är du the first to know, så att säga. Du får en pling, eller hur var det nu? Var det mail kanske? Du som är hackad. Ja, man får en notis i alla fall på ett eller annat sätt. Så att om du går in på våran YouTube-kanal Carisi Around the World och sen klickar du först på prenumerera och sedan klickar du på den här lilla klockan som är precis intill, så kan du få alltså notis varje gång vi lägger upp nya filmer. Och då ser du direkt när det kommer upp. Precis. Det är riktigt bra. Ja. Så att sikta på det, glöm inte nu. Gilla våra videos och prenumerera och klicka på den lilla klockan. Precis. Så får ni ha det så bra. Tack så jättemycket. Ha det gott, ta hand om er.